och håller avstånd, även vid på- och avstigning. Please keep distance and avoid crowding.
SJ regionaltåg 828 mot Märsta, Knivsta, Uppsala med avgångstid 12.09, står på spår 3. SJ regionaltåg 828 mot Märsta, Knivsta, Uppsala med avgångstid 12.09, står på spår 3. Thank you.
förseningar på grund av signalfel vid Vega. Håll avstånd, undvik trängsel. Spår 1 om 1.